Hej och välkomna till ett nytt avsnitt på Husqvarna Motorcycle Scandinavias YouTube-kanal. Idag ska vi kika lite grann på E5. Det är crosshojen för de allra minsta, men också väldigt användbar i vardagen eftersom att den går på el. Ja, då står vi här vid två stycken E5-or. I originalutförande är det samma storlek som en TC50, men det finns också ett sänkningskit som gör att den är lika stor som en TC50 Mini. Styret är lite smalare, anpassat för små händer. Plasten på de här E5-orna är densamma som på en TC50, vilket gör att man kan enkelt beställa ett dekalkit för att få sin egen prägel på det. Och som ni såg så är de väldigt lätt att transportera. Du kan till och med ha den bakluckan på bilen utan att det är risk för att oljor eller vätskor läcker, i och med att den går på el. Allt eftersom dina barn känner sig tryggare och säkrare så kan du byta ut löparskorna till cykelskor. Då börjar det bli dags för ut och köra lite. Är ni redo? Då kör vi! Innan det är dags att ge sig ut på crossbanan med E5 kan det vara perfekt att ge sig ut i skogen där man kan lära sig hantera gasen, bromsen och hitta balans. Det är bra? Men pappa! Möjligheterna med E5 är många och ett bra alternativ för att upptäcka nya platser. Efter lite körning i skogen blir steget ut på crossbanan inte så stort. Och det är också här som E5 kan nyttjas till sin fulla potential. Ja, tack vare de olika körlägen som E5 har så kan körtiden räcka upp ända till 2 timmar. Men om du kör på det snabbaste läget, full gas, så räcker ungefär 25 minuter. E5 är ganska lätthanterlig och det tar ungefär 1 timme att ladda upp den i ett vanligt vägguttag. Sen är det bara att köra igen. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på Husqvarna Motorcycle Scandinavias YouTube-kanal. Vi hörs! Husqvarna Motorcycles.